Börsen tilltog på Wall Street igår. Idag har vi fått rapporter från Avanza och vi ska smälta Netflix. Och så har vi fått en vinstvarning på det. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är 21 januari. Idag vi går mot en ny börsöppning neråt, även om det än så länge på terminsmarknaden inte ser lika dystert ut som det var igår. Tankar om stämningen, Elin Wike? Att vi väntar på att Trump ska helt enkelt chicken out, men det gör han ju inte, eller har inte gjort hittills. Så det är klart att det sätter mer nervositet i marknaden om han kanske denna gång faktiskt menar på riktigt. Nervositeten i marknaden syns på den här bilden tydligt. Det började med en japansk ränteoro som accelererade över dåliga börser i Europa. På Wall Street såg det ut så här igår. Nasdaq-index blev sämre och sämre under stängningsdagen. Stängde rejält ner på 2,4% vid 10-tiden under höga volymer. Kan vi sedan nämna en viss återhämtning på räntesidan i Japan, och så kan vi gå vidare till den svenska kronan mot dollarn. Det är ett intressant rally. Aktier går ner, men dollarn försvagas också. Lite ombytta dynamiker. Ja, men det är mycket som jag tycker är kanske inte helt förståeligt just nu, men det är spännande att följa marknaderna, helt klart. Det är det. Vi har en hel del bolagsnyheter. Jag nämnde amerikanska Netflix som kom med rapport igår. Innan vi tar oss an den så har svenska Avanza rapporterat här i Stockholm. Ganska mycket i linje med förväntningarna, får man väl säga. Ja, väldigt mycket så. Intäkterna ökar 7%, men kostnaderna ökar var 20% i fjärde kvartalet. Så att, resultatet var väl uppe någonstans runt 1% bara. Så att det är ingen resultatökning så, men det finns många olika förklaringar till det här, att det är ökade personalkostnader och så vidare, och att man även satsat mer på marknadsföring. Jag tycker att det märks av, jag ser Avanza på fler ställen och det kanske då betalar sig i nästa led. Men det som har varit en snackis är ju deras nettoinflöde senaste tiden, som då sett ganska negativt ut. Men det finns ju förklaringar till det här, och det är ju då framförallt att man har gjort sig av med de här externa sparkontona, och de hade väl ungefär 46 miljarder när man gick in i det här året. Nu är man nere, nu har man fått bort, tror jag, 26 av de miljarderna, och sen så har man behållit ungefär 55%. Så att det är väl någonstans 12 miljarder ut. Man guidar också för att det här kommer fortsätta in i nästa år, för man har inte helt gjort sig av med dem. Så att det är ungefär 8 miljarder vi kan förvänta oss i nettoutflöden på det. Jag studsade på rörelsekostnader som ökade med 20%, men som du nämnde, det kanske var marknadsföringskostnader på helåret, så verkar det ligga mer på mer normala nivåer, 10,4%. Kan nämna Fleury, ett ägarbolag inom hälsovård som rapporterat och såg sitt substansvärde minska med 13,4%. Storägare är Xspray som halverats i värde. Av de här mindre investmentbolagen utmärker sig också VEF som ökat sitt substansvärde med 7%. Och så fick vi en vinstvarning från Apotea igår. Det här kanske blir dagens stora rörelse på börsen. Ja, det kan man ju verkligen tro. Man hade guidat för att det skulle vara lite högre avskrivningar på grund av deras nya automatiserade lager, men det visar sig även att bruttomarginalen har tagit stryk under perioden, och det verkar som att Black Friday och julhandeln inte kanske blivit det man önskar sig. Jag gissar då på att man har tagit stryk i de övriga produkterna som har lite högre marginal, medan medicin är ju inte liksom beroende av Black Friday. Innebär det, alltså, för jag undrar ju hur mycket som är hälsovård eller medicin som du säger, som man köper oavsett konjunktur, och hur mycket som är nöjesshopping. Och det är nöjesshoppingmarginalerna finns i liksom onödiga hudvårdsprodukter. Eller som jag har förstått, onödig. Det är mindre än läkemedels. Ja, det är inte lika livsviktigt kanske. Och som jag har förstått det är det där marginalen finns, för att du tjänar inte så mycket på det, helt enkelt de receptbelagda läkemedlen. Sen så har du en del receptfria. Men man kan ju så sagt gissa att om man nu pekar på Black Friday och på julhandel, så kan det ju inte vara mediciner som kanske har varit det viktiga. Tunna marginaler här, spänd lina att balansera på. Någon tanke om öppning, mottagande här? Jag såg att ABG hade varit ute och sagt att aktien kanske ska ner 10% för att man kommer börja justera resultatet in i 2026. Och som du säger, det är ju väldigt tunna marginaler, så det blir ju farligt när det bara är små saker som händer på bruttomarginalen, så trillar det ganska fort ner och blir
tunt. 20 sekunder till börsöppning. Jag vill nämna Catena som meddelat en riktad nyemission igår. Ganska stor, 2,8 miljarder kronor. Det här handlar om att finansiera en portfölj av fastigheter, mest i Sverige, som man vill köpa 20 logistikfastigheter. Man kan finansiera det själva med upplåning och likvida medel, men man vill bevara sin finansiella ställning och gör en emission alltså som inte verkar straffa aktien så hårt. Vi ska se här. Catena är ner 2,5% i den allra första handeln. Apotea som vi pratade om är ner 14,2%. Mest omsatta aktie är Saab. Och ni ser i färgkuberna uppe till höger att de flesta aktier handlas neråt. En överlag sur dag på börsen, men inte så sur. 0,4% ner på OMXS30. Ja, vi ser ju Meds där som verkar följa i Apoteas fotspår. Klart man blir rädd för det. Vi kan ju också nämna att Apotea senaste tiden seglat upp som mer blankad och var ändå ner 10% i år. Så att det är någonting som blankarna verkar uppenbarligen redan ha sett och haft vatten på sin kvarn. Vi har fått det nu. Ja, vi pratade om Apotea. Avanza Bank handlas ner 2% på sin rapport. Kan tyckas lite bryskt. Det var väl inte en direkt dålig rapport? Nej, sen guidar man ju för 9% kostnadsökningar in i 2026. Så ja, jag vet inte. Men jag tyckte att utdelningen på 12,75 den låg över analytikersnittet och den är ju ändå positiv. Vad är det någonstans 3,5-4% direktavkastning på Avanza just nu? Breda index ner 0,4, även OMXS30. Jag noterar att Investor finns på förlorarlistan. Saab är mest omsatt, handlar strax under nollan. Investor är ner 1,2%. Anmärkningsvärt hur mycket stryk investmentbolagen tagit på i de senaste dagarnas sura börs. Om vi går och växlar över till pianot och ser vi Boliden sedvanligt i topp. Tele2 står också emot väl, men Investor som jag nämnde går sämst, följt av EQT. Ja, vi pratade om det här på redaktionen. Då sa du att man antagligen använder investmentbolagen som en likviditetsposition. Det finns väl säkert någonting i det. Fascinerande tanke att även fonder har pengar i ett investmentbolag, vilket kan synas motsägelsefullt, men du vill ha en post du enkelt kan sälja när du vill ta ner aktierisken. Kanske betalar Investor priset för Man det. behöver vara lite strategisk ibland. Vi vill nämna den här bilden också. Jag tog inte upp det tidigt. Det känns tjatigt och reprisartat att nämna guldet som ständigt slår nya rekord. 4856 visar den här terminsindikatorn. Ständigt goda tider för guldet. Men Netflix rapporterade igår kom att handlas ner i efterhanden på trots slagna förväntningar. Precis, man slog förväntningarna inte jättemycket med något. Det verkar vara så att man nu planerar att betala då för det här förvärvet av Warner Bros som då förhoppningsvis verkar gå igenom och att man då ska betala kontant och inte kontant plus aktier så att det blir en större summa som går ut. Man pausar återköpen till följd av det. Känns ju väldigt rimligt. Sen så guidar man väl också för att det kommer komma integrationskostnader. Det är väl också rimligt, men det är väl inte sådana saker som marknaden kanske gillar och stora förvärv är ju alltid läskiga. Stora förvärv är alltid läskiga och marknaden är väldigt fäst vid återköpet av aktier kan jag tycka. Ja. Å andra sidan, ännu läskigare än uteblivna återköp av aktier är Stranger Things som driver på tittarsiffrorna för det här bolaget. Som sagt, aktien är ned då i efterhanden. Kan nämna Interactive Brokers när vi snackar Avanza, amerikansk motsvarighet som rapporterade efter stängning igår, ser väldigt stark ut, vinstlyft på 27% och stark omsättningstillväxt. Flygbolaget United går det också bra för. Även där slår man förväntningarna på goda tider för amerikanernas flygvanor. Och så har Burberrys kommit med en trading update nu på morgonen. Ja, den såg väl också, det är inga jättesiffror, men försäljningen ökar i alla fall om det var någonstans 3% i lokala valutor. Det jag reagerar på att det är Kina som verkar vara drivande och gå bra. Så att där har man börjat öppna plånböckerna igen för konsument på lyxsidan. Apropå plånböcker och konsumenter, innan vi stänger kiosken, Amazon, snarlika bokstäver i stavningen, verkar se produktfördyringar i sina produkter eller i sin katalog på grund av just tullar. Det här säger vd Andy Jassy.
Ja, det blir spännande att se. Jag tänker att vi ska prata mer om det i börslunch idag kanske. Men vi har ju pratat också en del om att svenska konsumtionen ska komma igång. Och Apotea står vinstvarning, matas tidigare med Kicks. Ingenting tycker jag att verkar tyda på det just nu, i alla fall när det kommer till de här typen av produkter. Vi har fått en rad konjunkturprognoser från svenska storbanker som alla spår goda tider för Sverige som ska sticka ut. Handelsbanken säger att Sverige får högst tillväxt bland jämförbara länder. DNB Carnegie tror att konjunkturen är så stark att vi får räntehöjningar redan i år. Och Swedbank får väl säga är dystras. Pratar om tullar och eventuella motåtgärder som, om de blir verklighet, kan försvaga återhämtningen. Det är fascinerande att bankerna kommer med sina rapporter samma dag. Ja, jag tänker också att jobbigt för dem att de antagligen skrivit klart rapporterna fullt ut och sen så kommer Trump och helt enkelt kommer med nya besked som kanske gör att man behöver skriva om hela. Donald Trump har varit president i drygt ett år och en dag för att vara exakt. Bespoke Investment i USA, vi ska titta på dagens sista bild, summerade hur en serie amerikanska ETFer eller sektorer om du vill det har gått under det första året. Pass på att de röda staplarna är den andra omgången och de blåa staplarna är alltså förra gången han var president efter ett år. Så trots oron har vi hittills sett stark avkastning. Vi ser S&P i mitten, vi ser techaktier längst till höger. Men det var ännu starkare förra gången det begav sig. Ja, undrar varför. Ja. Att allt det här stöket kanske inte har gynnat fullt ut, jag vet. Förra gången var det mer avregleringar skulle jag säga och sånt som var lättare att smälta för börsen. Nu har vi ju en tid av väldig oro. Känns som att vi hade ränta någon annanstans också. Ja, och en sak är i alla fall säker. Börslunch fortsätter att smälta intrycken 11.45. Häng med oss då. Då ska vi ta oss an både konjunktur och konsumtion. Tack för den här gången. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.